Jimmy Carter blev president i USA. Indira Gandhi tvingas avgå och Dancing Queen toppar alla listor. Stjärnornas krig har premiär. Mellanölet förbjuds och Elvis Presley dör. Sverige blev första land med hälsovarning på cigaretter. Och ETA byter namn till Kemp. Den 14 juli föds blivande kronprinsessa Victoria. Men i Malmö den 12 januari har redan Erik Henning Randeris Paulsson gjort sin entré. Jag fick den av Elliot.
Har du fler? Jag vet inte. Är du säker? Ja, men jag har inte fått fler. Ja, alla. Vad kan det handla med oss? Det är tur att Paula inte jobbar bakom kulisserna annars. Thank you.
Kan Ja.
Ni snackar så himla mycket. Är husbättre än femtal eller? Alltså, är det floppen här? Håll käften! Det ser man är nöjd med floppen. Nu. Spela! Nu, oj, kolla! Vad har jag? Är det din tur? Det är din tur. Det är din tur. Hur står det? Jag kan kossa. Nej. Nu går jag all in. Ge mig! Jag är hungrig! Mjölk alltså, minst 3 liter om dagen. Åh, pizza. Oj, oj, oj. Klart det filmar inte nu. Fyra. Ja. Jo, de lyssnar inte på pappa. De var inte så still. Working class zero is something to be in.
Nej, men jag vill vara först i kön.
Fuck it up, man. Tänk och tillbaka när jag var liten. Och min mamma gav mig en sköldpadda. Just för att jag inte skulle umgås med Palle. Oh, the sky comes falling down.
Jag lovar. Tack så mycket för att ni har kommit. Det betyder jättemycket. Ni är alla väldigt speciellt inbjudna, för jag vill ha er här liksom. Så att, ja, tack för att ni kom och så tack för allting. Ses vi när jag fyller 50.